med Afterlife i morgonpasset i P3. Vi pratar denna morgon om hur vetenskapen föddes, kan man väl säga. Det är ett stort ämne vi har tagit på oss, men vi har världens bästa person här att hjälpa oss. Det är Staffan Bergvik, som ju är lektor i idé- och lärdomshistoria. Det har kommit många lyssnarfrågor, många bra frågor. Någon som inte skriver under med namn undrar: är det individuellt ego som startar den vetenskapliga revolutionen? Eller vad är det som gör att man helt plötsligt börjar ifrågasätta den kyrkliga verkligheten? Mm. Det är en jättesvår och bra fråga. Jag lutar ju nästan alltid åt mer strukturella förklaringar, alltså inte individuellt ego. Det är klart att det går att förklara med individuellt galenskap eller ego eller nyfikenhet eller så. Men jag tror att det blir mer intressant om man har liksom strukturella förklaringar. Typ att samtidigt som Boyle håller på, då på 1600-talet, så har vi precis haft 30-åriga kriget och den katolska kyrkans makt är liksom helt och hållet på det rämnar liksom, och den protestantiska världen håller på att segra och den engelska kungamakten är liksom under uppbyggnad. I Sverige har vi envälde med Karl den XI, alltså 1600-talet är väldigt mycket så här monarkins sekel. Och då när de här allianserna mellan vetenskap och världslig makt stärks, då blir det också möjligt att liksom ta sig an kyrkan på ett nytt sätt. Då har helt enkelt kyrkans maktprivilegier minskat. Och då öppnas ju liksom möjligheter för att göra det som Boyle gör. Sen kan man ju naturligtvis säga att Boyle, det måste till ett slags individuellt handlande för att också göra det. Ja. Så det är ju någon slags kombination av individer, men individer verkligen i strukturer, tror jag är bästa förklaringen eller bästa svaret. Liksom. Men var det en rakt igenom adelsgrej? Rätt mycket fram till... Alltså, för när man tänker vetenskapsman så tänker man ju inte på en rik knös som det hade stått i Kalle Anka. Nej, absolut. Nej. Termen vetenskapsman är från 1830-talet. Och det är först då som de här professionella vetenskapsmännen som vi tänker kommer och liksom växer fram under 1800-talet. Så fram till dess så är det rätt mycket ett adelsprivilegie och liksom långsamt också en slags borgerskapsprivilegie. Alltså ekonomiskt oberoende. Darwin igen då, på 1860-talet när han skriver den här evolutionsläran. Liksom, då, han är han är ekonomiskt oberoende. Han kommer från en jätterik industrifamilj i England där, liksom, där man har byggt upp industriella företag så att man inte behöver bry sig om försörjning. Och då möjliggör det att han kan sitta på sitt gods söder om London och fundera på liksom, naturens rike hela sitt liv och skriva sina böcker och behöver inte bry sig. Liksom. Men var många av de här vetenskapsmännen, var de genuint intresserade av det här eller fanns det ett personligt behov som var tvungen att uppfylla? Alltså att man försökte hävda sig inför omvärlden som en adelsman. Att man också är klok och intelligent. Ja, det kan väl ha funnits sådana. Alltså att det var en slags adlig fin identitet att anordna lärda samtal eller att hålla salong eller den typen av orsaker. Det känns som en väldigt dyr och stor härskarteknik mot omvärlden. Absolut, det skulle man kunna säga. Definitivt. Absolut. Ludvig skriver så här: vem var det som hittade på det periodiska systemet och hur lyckades han med det? Åh herregud, det var en svår fråga. Jag måste nog gå nu. Klockan springer iväg här. Nej, men jag tror att det är... Jag är faktiskt inte helt säker, men jag tror... Karl Periodiska. Ja, just det. Karl Period. Nej, men... Det var på 1700-talet, tror jag. Och det var den moderna kemins födelse på 1700-talet med bland annat svensken Carl Wilhelm Scheele, när man upptäcker syret och börjar återigen då ifrågasätta den aristoteliska beskrivningen av liksom luft och eld och vatten och sådär. Mm. Och säga att det finns grundämnen. Och grundämne är... Ja, jag kommer inte ihåg definitionen nu exakt, men typ att stabilt när man utsätter det för kemisk manipulation, då är det ett grundämne, och sen så hittade man olika sådana grundämnen och så ordnar man det i ett system. Kommer faktiskt inte ihåg vem som... Den första versionen gjorde 1869 ryssen Dmitri Mendelejev. Mendelejev och tysken Lothar Mayer. Där ser man. Första utkastet. Men liksom, lite fler bokstäver i förkortningen. Hur lyckas man med det? Det tycker jag är en bra fråga. Hur fan gör man det periodiska systemet? Ja, men ifall det inte finns, då är det ju aslätt. Ja, precis.
Precis. Förstår du? Om, alltså, nu, alltså, du vet, om det inte finns så kan man ju säga, men ska vi inte göra det askomplicerat så att de tycker att fan, kunde ni liksom göra det här? Är ju ja, men alltså det är någonting som de har kommit på 1870 och det vi använder det fortfarande. Mm. Eller hur? Det, är ju, det funkar ju fortfarande. Ja, visst. Det är ju inget nytt liksom, som har tillkommit. Eller? Har jag fel? Ja, jag vet inte. Jag ställer frågan. Slänger ut den. Någon som svarar på den. Ställer du frågan igen? Någon smart lyssnare får svara. Ja, okej. Okay. Ja, det är svårt att svara på det själv ibland. Ja. Men vi hade en svensk med där också som vi kan ta åt oss här. Skele, ja just det. Det är också sån här typiskt nationalistisk berättelse att vi har stora vetenskapsmän. Men Skele brukar ju hållas fram som en stor svensk kemist. Och han upptäckte syren. Ja, det är ju också något som man dividerar om. Det finns tre som anses ha upptäckt syret. Fransmannen Lavoisier, engelsmannen Priestley och Scheele. Och de gjorde olika saker. Och det där är ju också en viktig poäng. Vad är en vetenskaplig upptäckt? Då kan man ju säga att ja, men i någon slags allmän uppfattning så kanske det är att vetenskapsmannen sitter vid sitt bord och tittar och plötsligt gör en upptäckt. Sådär liksom. Men om man tittar historiskt så är det ju långt mer komplicerat. Alltså det som Lavoisier gjorde var delvis bidrog till upptäckten av syre, men det behövdes också Scheeles experiment och Priestleys teorier, så att det liksom hela tiden är en slags struktur, en slags utbyte i forskarvärlden. Men var de ungefär samtida? Liksom? Ja, precis. Ja. Och dividerade om olika liksom, dimensioner av de kemiska ämnena då, och till slut, när man lägger ihop dem bredvid varann, så är det möjligt att formulera en helt ny teori. Liksom. Mm. Vad har vi kvar att upptäcka? Ja, hur mycket som helst, antar jag. Alltså jag vet inte fortfarande om den alltså radiostyrda TV:n finns till exempel. Va? Kanske inte så mycket vetenskap. Radiostyrda TV. Nej men alltså upps. Va? Vadå? Nej nu vet inte. Nej, jag men nu säg. Ja men jag tror. Vad är radiostyrd? Har du bara någonting eller är det en dröm du har? Radiostyrd TV, det är ifall man ligger på åt ena hållet i sängen och sen så får man ont i nacken och sen så skulle man vilja vända sig om för att det är mer bekvämt. Då kan man liksom köra runt TV:n utan. Ja, det är jättebra. Det skulle jag vilja ha en sån. En svävande TV. Slipper man bara upp väggfästen. Kan man inte uppfinna det? Ja. Det är jättebra. Och TV:n kan följa med en vart man än ska. Vill man ha TV i badet, ja då trycker man bara så TV:n följer med. Istället för att ha TV i köket och TV där och där. Nej, TV:n följer med mig. Vänta nu, jag tycker att vi står inför större utmaningar än så. Nu kanske jag låter lite präktig och så här, men, ja, men det tycker inte vi. Men apropå, det var präktigt sagt, men, apropå liksom, vad har vi kvar att upptäcka? Grejen är att utmaningarna skiftar sig ju hela tiden. Så att det är inte så att det finns en viss uppsättning saker som vi kan upptäcka, utan våra utmaningar som vi ställs inför och som vetenskapen då tvingas konfrontera ökar ju, eller liksom förändras hela tiden. Snälla Staffan, jag förstår att en svävande TV inte är prio ett. Men det är ju så fan som med TV. Alla kan ju inte titta på debattprogram hela tiden och långa dokumentärer. Ibland måste man ju få någonting lättsamt. Ja. Folk gör ju olika saker. Fast om jag säger så här då, vetenskaplig verksamhet är ju fortfarande en otroligt privilegierad verksamhet. Den har enormt stor inflytande makt på hur vi upplever, hur vi tänker på världen, hur vi tänker på oss själva, att vi tror att vi har gener och liksom att vi tror att vi består av atomer. Allt det är ju liksom vetenskapens privilegium att definiera för oss. Då blir det ju extra viktigt att just vetenskaplig verksamhet tar sig an liksom rätt typer av frågor, menar jag. Mm. Och då tycker jag inte, återigen, radiostyrd TV är liksom inte det primära. Nej, men kanske, det primära. Man kanske ska fokusera på liksom att rädda klimatet först. Till exempel, ja. Men det är väl ändå kul om det finns någon som inte har något, en direkt uppgift där i den klimat... Som kan gå parallellt med det. Så kan väl han kanske bara titta på det här. Problemet är att den radioaktiva TV:n oftast står i... Radiostyrda! Nej, inte radioaktiva! Det där är någon ny! Vi är inte onda människor. Vi är lata. Varsågod, här får du en TV. Vad grön du blev. Plutonium TV, god jul. Den radiostyrda TV står ju tyvärr i direkt motsats till den globala uppvärmningen. Så att ju fler radiostyrda TV, desto mer global uppvärmning. Men det finns ju tyvärr sådana intressekonflikter. Och då röstar jag på den globala uppvärmningen. Ja, det, naturligtvis vi med. Men om det finns en klimatsmart radiostyrd TV tanke hos någon vetenskapsman, då ska vi ju inte hämma honom. Nej. Eller henne. Utan låta henne. Men nu blir jag präktig igen. Men återigen, givet vad vi pratar om med 1900-talet och vetenskapens roll som i samhället, så är det ju faktiskt också vår uppgift som demokratiska samhällsmedborgare att vara med i att bestämma vad vetenskapen ska ägna sig åt. Det finns faktiskt en direkt koppling mellan oss som medborgare och vad vetenskapen ägnar sig åt. Via våra politiska organ, via vårt parlament och regering och forskningspolitik som gör liksom satsningar på vad vetenskapen ska handla om. Så att det är inte så att vi är helt isolerade från vad vetenskapen ska göra. Hur kan gemene man vara med och påverka det då?
Ja, det är ju... Och rösta fram. Ja. Rösta på smarta politiker. Tyvärr är det som liksom ett så trubbigt system. Men det är klart, man kan ju vara politiskt aktiv i relation till forskning och vetenskap, precis som i relation till vad som helst egentligen. Mm. Får jag bara säga en sak? För nu, jag vill tala för en person som inte är här, ja, nämligen Kodjo. För Kodjo tar ofta upp, han läser konstiga tidningar som har konstiga artiklar om forskare som kommer på roliga saker, apor med självlysande händer. Och Kodjo ställer sig alltid frågan, vad fan håller de på med, forskarna? Mm. Apor med självlysande händer, det driter väl vi i? Mm. Men en kanske... radiostyrd tv, menar jag, det är väl inte så galet att önska sig en sån? När forskare ändå håller på med så konstiga saker. Mm. Självlysande katter. Ja, har vi också sett. Precis. Ja. Jag vill bara sätta det i en slags... Ja. Det finns redan folk som ägnar sin tid åt självlysande djur. Mm. Ja. Alltså man skulle ju kunna säga att det finns en poäng med att, kanske inte apor med självlysande händer, men det finns en stor poäng med att ägna sig åt ett slags nyfikenhetsdrivet grundforskningsarbete. Mm. Som då kan aktualisera frågan om apornas radioaktiva händer. Nej, nu blev det samma. Men alltså... Ja. Typexemplet, i början på 1900-talet så fanns det ett gäng skandinaviska forskare som ägnade sig åt klimatfrågor. Mm. Och de var helt liksom inte alls i mitten av dåtidens forskningssamtal. Det var helt enkelt ett ganska så här, perifert fenomen som de ägnade sig åt. Nu, som vi alla vet, när klimatet är liksom jätteomdebatterat, då återanvänder man de data och den kunskap som byggdes upp då runt 1900, när man observerade liksom klimatet. Det var ingen som fattade vad man skulle med det till då. Mm. Men nu är det liksom högaktuellt och väldigt hett eftertraktad data som byggdes upp då. Okay. Bara som en historisk illustration på att en bred nyfikenhetsdriven grundforskning kan i nästa skede bli en radiostyrd tv. Man måste ju ändå bara älska dem som inte visste varför de samlade den datan, men ändå gjorde det ändå. Jag tycker det stämmer väldigt på. Ignorant fucks. Förlåt att jag säger det på radion. Ja. Ignorant is bliss. Men, och det, eftersom vi inte vet just vad vi ska upptäcka i framtiden eller vad våra problem kommer vara i framtiden, så är nog det bästa tipset ändå att ha en så bred kunskapsbas som vi någonsin klarar av. Liksom. Mm. Ja. Ja. Staffan Bergvik, tusen tack för att du kom till morgonpasset på P3. Tack. Serengeti och Syster Sol med Can't Test We. Vi hörde ju även Pitbull och Kesha med Timba i morgonpasset i P3. Vad tittar du på för roligt, fröken? Hellqvist. Jättekul. Är det ett jättekul klipp eller? Jättekul grej som jag inte kan berätta om. Nej, jag ska. Nej, men jag har sökt på lite olika. Det var någon som skickade någon länk förut om best fails of all time, så här, ihopklippt. Och nu har jag klickat på en annan, alltså de bästa wine videosarna. Ja. Wine var ju en grej som en jävla kort fluga. Eller hur? Det seglade upp och sen bara försvann. Ja, verkligen. Jag fattade aldrig riktigt. Inte jag heller. Nu förstår jag när jag tittar på det här. Jätteroliga grejer, folk gör roliga saker. Men ska du återberätta dem nu eller? Ja, till exempel en man säger så här: nu ska jag göra någonting som jag alltid drömt om att göra, säger han till kameran. Och så ser man en tjej som står med sin heliumballong på Tivoli. Och så går han dit med en sax och klipper av. Nej. Ja, det kanske inte är kul. Jo, det var roligt, jag såg den och jag reagerade ju. Nej, men det, jag bara tycker det är sånt. Men det är så roligt med sådana sociala medier, så för att jag liksom, alla sociala medier har jag liksom fattat fram tills nu. Och det blir så uppenbart snudd på 30 när jag börjar liksom. För Soran tipsade mig om en grej, ett socialt medie som heter Snapchat. Och det finns ju just andra det som är jättebra också. Men då, det går ut på att man skickar bilder, så får man bestämma, alltså, till, om jag vill skicka en bild till dig, Martina, så tar jag ett kort så skickar det till dig i den här appen då, och då väljer jag hur många sekunder du får se det kortet. Mm-hmm. Och typ så här, 3 sekunder så får du se det här. Mm. Och sen så försvinner det kortet. Du kan inte titta på det igen fast du har blivit skickat till dig. Jag fattar. Och om någon tar kort på sin mobil på ditt kort, du vet ju vad man gör, så är det den här dubbel. Då ser personen som har skickat det till dig att du har gjort det. Okay. Inte för att jag vet vad det skulle betyda i och för sig. Så jag har skickat naket kort och nu har han tagit ett kort på det. Vad ska jag göra åt det? Nej. Förutom att jag vet om det bara. Jätteintrikat. Och det är intressant för folk skickar saker till mig och jag vet inte hur jag ska reagera. Vad skickar de då? Vilka är du chattar när med? När de är på toaletten, random. När de lägger på pålägg på mackan. Vilka är det som de gör det?
Folk. Okay. Alltså folk generellt. Som du känner, nej. Alltså det är sådana som har skjutsat över massa till mig. Och jag vet inte om folk driver med mig eller inte. För folk, alltså de skickar konstiga saker. Typ som så här, när de tittar in och sen så är det 3 sekunder så bara... Och sen så är det slut så. Och där vet inte jag, är jag otrevlig om jag inte svarar på det? Men hur svarar man på det då? Tillbaks kanske, eller jag vet okay. inte. Och det är både, ja. Jag tycker bara att man kan bara svara med bilder på ett stånd. Vad säger man? Är det så? Det tycker jag är det enda du kan göra. Ja, det är det enda naturliga svaret. Ja, ja det är faktiskt sant. Speciellt att skicka till folk. Speciellt om du kan bestämma hur länge de får se, så är det ju inget, det är ju inget att diskutera 8 längre. 8 sekunder stod. 13 sekunder. Ja, titta på det. Det var bra. Nej, tar 23 sekunder då. En och en halv minut. Ja. Finns 23 sekunder? Finns det så lång tid man kan titta på ett sånt? Om det finns? Ja. Vad menar du? Alltså menar kan man välja så här att... Vänta, du får se i 23 sekunder. Jag trodde det kanske rörde sig om 3 eller 10 sekunder. Inte så här 23 sekunders stånd. Att man får det till. Jo, men, och det märker man också när folk har liksom skickat en min. Till exempel så här 6 sekunder. Det är ganska länge. 3 sekunder, då är det så här, nu har jag sett klart det. Så, det är så, det så här, 23 sekunder finns kanske inte? Jag vet inte. Jag är inte så insatt. Jag är inte så insatt. Nej, kan vi chatta lite? Ja, det kan jag. Jag är inte så lite heller då i så fall, om du ska lägga upp ett stånd i 23 sekunder. Ja, fast det vet jag inte om jag klarar av 23 sekunder stånd. Det vet jag inte. Vi får testa. Vi får ju se efter låten.